Nu är jag tillsammans med Agneta Lindblom Hultén, förbundsordförande på Journalistförbundet. Agneta, vilken är era medlemmars viktigaste valfråga? Det är att mediepolitiken överhuvudtaget blir diskuterad i den här valrörelsen. Det har varit så tyst i diskussionen om mediepolitiken och ingen verkar ha brytt sig. Om vi sen ska dissekera ner mediefrågorna, så den absolut viktigaste frågan, inte bara för våra medlemmar utan rent demokratiskt, är ägarkoncentrationen i medierna som ökar för varje dag. Jag tror väl att de flesta av oss tycker att monopol är skadliga, men mediemonopol är mer skadliga än andra monopol därför de medför så oerhört mycket makt. Och vad vi idag behöver är inte mindre mångfald utan mer mångfald. Vi behöver inte samma material på en väldig massa olika plattformar utan vi behöver mycket olika material på många olika plattformar. Vi vill inte lagstifta för att begränsa ägandet. Vi tror på etableringsfriheten, men idag håller den på att bli en frihet för, enbart för de redan etablerade. Och då måste vi, eftersom journalistik inte är en allmännytta men en allmännytta, ett allmänt gott, och då måste samhället faktiskt gå in och stödja till exempel via ett reformerat pressstöd som vi kan kallas för publicistikstöd. Se till att det kan komma nya ägare och nya ägarformer och därmed öka mångfalden och konkurrensen på mediemarknaden. Tack så mycket. Då är vi klara.